Let's play Minecraft online! Hej allihopa! Det är Loretto Bilbo 2 här. Vi kör med Lolette 3 den här gången. Och där står en pil in i vårt hus. En pil in i vårt hus? Jaha, där. Var det grinden? Ah, just det. Och i det här avsnittet kommer vi nog mest hacka trä för att vi ska försöka bygga många hus. Mm. Och bygga ut vårt eget. Ja. Så vi får börja. Jag börjar med att sätta facklor här så att det inte spanns någon måste. Varför dör spider! Jag sa det. Spider! Hjälp! Hjälp! Vet du vad hjälp betyder? Har du inget svärd? Jo då har jag, men jag vill sitta på spider först. Då ser jag datorn laggig. Så, jag fick den. Hjälp! Jag har ett HP kvar. Där är den där som dödar dig förut. Eller jag nästan dödar dig. Au! Enchanted bow. Kom igen, ge den till mig. Nej. Axel, akta spindel! Sevärt ögonblick. Mm. Filmar du? Nej. Har du svärd? Wow, här kommer det spider här och jag har ett svärd. Axel, har du svärd? Hjälp! Oh, Julie, hjälp! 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 Oh, fan. Vad hände? Jag dog. Okay. Ta mina saker. Nej, jag ska inte. Men... Men... Vad händer nu då? Fan, två till spindlar. Ja, alltså, det är massa spindlar här. Sjukt många. För mig är det så vi min säng. Okej, förlåt. Jag har två pilar. Det var jag i förra avsnittet. Ja, du får någon TP med. Okej. Fan, nu kom du till Biblo. Hjälp! Hjälp! Jaha. Hjälp! Det där var mina förra kompisar. Så okej, ge mig alla mina saker. Ja, förlåt. Okej, ingen tar det som ligger i farmen. Får jag behålla pilarna? Nej, eller... Nej, jag försöker ingen pilbåge. Eller har jag en? Nej, det har jag inte. Dina saker är där. Pilar. Jag kan inte ta upp dem. Nej, de är skeletten. Skelett och pilar blir man alltid besviken av. Pumpa barn. Axel, vad har du gjort? Det var spindlarna. Packa, kom med Ho. Han förstörde ett pumpabarn. Det var spindlarna. Ho, Ho ligger ute på farmen. Ho li vad? Ho ligger ute på farmen. Jaha. Var? Ja, där. Så. Bra. Men om ni är allt weak just nu går till korna. Gör det. Ja. Vi har typ 40 i vår chest. Men farma kor. Kan inte vi farma wheat istället? Då gör vi. Okej. Nej. Vi fick inget. Men ja. Min iron tools är snart slut. Har jag iron i allting? Utan bowden. Mm. Nej, jag ska inte. Okej, hörn. Vi sover. För att Axel måste sova. Vänta, jag måste fixa nya tools. En, två, tre. Oj, vad gör jag? Är faktiskt. Sov. Sov, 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 sov. Vänta. Sjö. Sover du eller? Så. Jag sover. Han fixar ju alltid med mig. Nej, men pick behöver du faktiskt inte. Jo. Inte när jag har det. Men min är snart slut. Så. Så, jag sover i mitten i så fall. Men det är redan för sent. Vad hände? Det blev en dag. Nu kan vi sova. Nej, jo, kom Axel. Sa. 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 Okej, men slösa inte på så mycket iron. Okej. Men Packe kommer så. Ja. Alla sover. Okej. Eller? Jo. Sa, sa, sa. Sa. Nej, det var Axel. Vad creeper? Jag har inte så långt bort. Mm.
Boom. Alltså, det finns fortfarande grejer här. Och creepers. Alltså, sluta. Ingen hör dig ändå så. Okej, men... vad gör vi? Vänta, skulle vi hacka trä? Trä, ja. Okej. Jag ska bara hacka lite dirt. För att fylla igen mitt creeperhål. What? Jag tänkte så hjärtan på mig själv. Därför ser det bara ut som att korna går bredvid varandra for no reason. Okej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag vet inte ens vad som händer, men... Thanks. Så. Oh. Heliga benmjöl. Min dator kommer stängas av om 4 minuter. Okej. Okay. Han säger det, om start. What? Okej. Okay. Men, vad... Ska vi hacka djungelträd eller svampplanträd? Jag är redan i svampplan. Vi ska hacka ekträd. Ja, men då är jag i svampland. Okej, men då är det i svampland. Då är det om det här. Är det vår träfarm? Nej, inte träfarm. Pumpa barn! Jag har det träfarmen. Alltså, vi behöver inte pumpa barn. Vi har typ 60. Men vi har det. Ja, men vi har ju 60. Men visst, tar dem. Bam, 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 bam. Så den är en dubbel... Vänta, den här kanske jag behöver. Det finns en stor chans att jag behöver den där lillepadden. Risk heter det. Nej. Det tycker inte jag. Lådan blev Axels trälåda. Okej. Okay. Blev Axels säng. Mm. Jag har redan 15 trä. Jag har 19. Jag leder, för jag har 20. Jag har 21. Jag har 22. Skitigt. 26. Men strunt är det. Och 3 svampar. Äg. 3 svampar. Jag kan få 15 svampar minst. 4 svampar. Pumpkin barn. Men nej, det var mina ju. Nej, inte längre. Just det, den här kommer till nytta nu. Har någon av er plants? Plants? Säplings heter det. Okej. Men du sa faktiskt plants. No! Har ni det? Nej. Nej, låt det vara! Vi kunde ha tänkt eld på den. Men har jag också... Ska jag göra en redstone-grej? Ja. Haha, jag har 30... Jag med. Vad ska jag göra? Jag själv från dig. Jag har 37. Jag har 32. Du har inte alls 37. Jo. Nej, du har 32. Vad ska jag göra då? Jag vet inte. Ska jag göra så att man kan öppna dörren automatiskt? Ja. Va? Okej, nu gör jag det. Ja, visst gör det. Men inte så att creepers och zombies kan komma in. Nej, måste man springa in eller? Men, okej, visst. Gör så. Jag har ändå 33 biff, så jag klarar mig. Alltså, att kunna springa. Dolle, jag har 2 äpplen också. Mm. Skumt. Nej, där är ett. Bra, vad har du nu då? 2. Nej, 1 äpple. Men jag får inte trä. Nu har jag 3. Ska man kunna springa ut också? Springa ut? Nej, inte springa ut. Gå ut räcker. Men springa ut roligare. Nej, springa in men gå ut kör vi. Ja, men ska man gå ut? Gissa. Man brukar springa ut. Nej. Eller jo, men alltså den öppnas ändå så vi kör gå ut. Det är roligare att springa ut. Men strunt i det, man kan ju det ändå. Kan jag göra vadå ändå? Springa ut. Sluta dryga. Jag skyndar dig, Packe. Det ska vara färdigt när jag kommer. Varför det? För jag vill det. Nu har jag 5. Då spelar ingen roll. Okej. Okay. Nu har jag 5 äpplen och 38 saplings. Okej. Okay. Ekträplantor eller andra plantor? Oak. Ek. Taiga. Taiga. Vad heter det då? Taiga, tror jag. Men vad är du?
Jag är uppe på en... Vad var? Och förresten hörde man inte det där. Så prata högre. Hallå! Är vi gränsen till vårat hus? Okej. Men... Var är vårat hus då? Plains. Ja, här är Plains, men jag tror... Bör ni komma hem? Ja. Eller kanske. Det beror på vad han... Koko! Då fixar jag det. Alltså, vad hör ni det ljudet? Hör ni det ljudet? Var det där? Olle, din... Aje! Va? Vad har du din pil? Vänta. Aje, Olle, sluta skjuta. I bakhuvudet. Jag har bara gjort det en gång. Nej, nu startar de, fan. Nej. Jaha. Jaja. Jag hade typ 64 och lite mer. Vad gör du, Packe? Ja, jag gör på att bygga rätt som system. Äpplen ger 2 köttbitar fulla. Ah, ja. Jag kommer hem snart. Jag kommer hem när jag har 3 stacks, okej? Okay? Eller? Jag ska få mer. Nej, jag kommer hem när jag har 3 stacks. Nej! Samma med Axel, om man joinar igen. Konfigurerar Windows funktion 7% slutfört 8. Men tyst! Nej. Nu har vi 4 repeaters. Okej. Okay. Och jag har... 1,5 stack. Bara? Axel, sluta! Ja, jag bara... Lite mer än 1,5 stack. Men plantera alla saplings. Hur mycket har du? Nej, så det går inte att haka. Men du, jag kommer snart hem för jag har snart 3 stacks. Eller ja, nästan. Ja, okej, det har jag inte, men... Forest! Jag går dit. Forest. Så kul. Jag fattar inte ens. Inte jag heller. Det var därför jag så var ironisk. Nej. Ah, ja. Vad gör du? Packa. Jag bygger vår redsynssystem. Det verkar som att dörrarna inte är buggade. Dörrarna. Jag vet. Jag fixar det, för annars blir det bugg. De ska ju vara buggade. Okej, fixa det då. Vänta, nu blir redstone buggad. Nej. Bara gör allting unbuggat. Förutom dörrarna då, de ska vara buggade. Ja. Du fattar. Yay, nu har jag 2 stacks. En stacks till så kommer jag hem. Nu ser jag varför den... Redstone fastnar. Okay. Och nu har jag slutat göra det för jag har lagt dem. Okej. Okay. Ja. Hundar! Nej! Jag har 2 ben. Ja, vi har jättemånga ben hemma. Jag har 3 ben. 3 hundar? Jag kommer hem. Fast det där är vargar. Ja, ja. Vi säger hundar nu. Så. Tack. Seriöst. Vadå? Nej, inte med trä. Jo. Varför? Jag ska bara skaffa en hund, okej? Okay? Du kan ta trät om du vill. Jag sticker. Men skit i hundar, det går aldrig upp på en server. Nej. Men ändå. De bara försvinner hela tiden. Ja. Spelar roll. Det är bara på buggade servrar. Som den här. Den här är inte buggad och förresten... Nej. Ja,
Ja, ja, men nu är jag i Forresten snart. Jag ser den i alla fall. Och hur går det nu då? Du vill skaffa ingen hund. Run, jo. Forrest, run! Axel blir död den nog i nästa avsnitt, tror jag. Nej. Nej, hunden. För hundar dör det kör vi på. På hundar brukar det på server. Det kör vi på. Så nu kan springa in och ut. Nu är det natt snart. På Inferno så hade jag typ 600 och 7... Mm. Nej, 1200 och 6 katter. De bara försvann. Det spelar roll. Nej, men skaffa ingen hund. Jo, en. De är jättegulliga. Ja, man kan inte ha hundar på server. Ifall du springer framför mig en gång så kommer jag dö. Ja, eller så tar du skydd från min hund, men du får inte döda den. Det är otillåtet. Nu gör vi upp en lag, tycker jag. Döda inte mina hundar. Jag är emot. Är du emot? Jag också. Ja, jag fick en hund. Ta två då. Nej, jag tycker det tar två. Det vore taskigt mot min hund. Hur kunde jag fejla det där hoppet? Jag kommer nu. Eller nej, det gör inte. Fan, den har bara kommit 15%. Men strunt i regeln. Hej, du paket. Jag ska hacka trädet där hundarna står på. Varför det? För det är kul. Då kommer de ramla ner till slut. Hur kan det vara kul? De ramlar ner. Det är kul. Då skadas de. Då blir det extra rätt för mig att döda den. Nej, inte min hund. Min hund är inte där. Du får inte döda den. Det var inga hundar på servern. Jo. Varför inte? För att jag vill ha hundar. Och vadå varför inte? Man säger varför. Packy är lite gammaldags. Nej, det där är inte på något sätt gammaldags. I så fall är du lite gammaldags. Jag själv. Jag har inte sagt något gammaldags. Sen vad? Nu far. Nu vad? Nu far vi hemåt. Så har jag inte sagt. Ah, ja. Men nu går jag hem med min hund. Nej, det gör jag inte. Jag har bara 44, tror jag. Men varför ska jag ha en hund? Nej, jag ska ha en hund. Inte ni. Jo, vi. Nej, jag. Varför inte vi? För att jag inte gillar ordet vi för tillfället. Mm. Nej, det gick inte. Okej, nu har jag 60 av 64. 1, 2, 3, 4. Slime. Behöver du en sticky piston? För jag har två slime balls. Vi kan bygga en hemlig pistondörr. Nej. Eller ja, pistondörr. Piston. Inte piston. Ja, men... Oh! Ah! Nej. Ja, men nu går Axel. Så nu är det bara vi två. Hej där! Vänta. Ska jag TP eller ska jag gå hem? Nej! Var du kasta ner? Min pickaxe. Jag skulle kasta ner min säpling, men jag kastade ner min pickaxe. Dog han nu? Nej, det gjorde han. Mm-hmm, fail. Varför? Mm-hmm, fail. Det var en stor fail. Nej. Där har du ännu mer ifall du dog. Varför? För du ska ha varit en jättestor fail. Okej, men du vet att jag har 3 stacks trä, så jag tror inte du vill att jag skulle då. Det är bara att gå tillbaka. Ja, men det tar kanske ganska lång tid, kanske. Jag är inte säker. What? Vad? Trän buggar när jag trycker på den. Okej. Det är riktigt buggad. Oj, han dog på ett slag. Alltså en ko. Han var ogenerös. Han gav mig ingenting. Jo, han gav mig någonting.
Läder. Ingen läder och armor. Okej. Han är jättegenerös. Han går med 3 biff och 2 läder. Tack, ko. 2 läder. Ja, ja. Nu ser jag vår träfarm. Man ser det av alla fula, buckliga träd. Vad är bugg? Det är en ganska så bra träfarm ändå. Tycker du? Vi fick ett mycket träd av den. Ja. Man får bränna upp. Man får döda dig. Av misstag. Med... Ja, just det. Det gjorde du. Man ser göra en buggad sån här flygande pumpa. Okej. Okay. Så nu kan du springa in. Aha, okej. Okay. Men nu får man ju springa in här med pack. Men kan du gå också? Kan man. Ja, det kan man. Men du, här får vi hacka ut lite. Nu blir det fult det här, men... Nej, jag fixar det sen. Här, bra. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 bredaren. Så kanske vi vill ha en... Packa, det där var din grillad sten. Vänta, jag har mer. Nej, jag fick inte. Där är min hund, dödar den inte. Hur mycket liv har den? Jag vet inte. Alltså, jag önskar att ni kunde hitta en spanur. Jag med. Vilken sorts spanur vill du hitta? En zombie. Varför? Man får mest XP för det. Och carrots kanske. Ja, just det, man kan få carrots och potatis. Ja, fast det är mindre chans med potatis, va? Inga aning. De där växer konstigt. Ja. Pumporna? Ja. Vadå då? Jag vet inte, men de växer konstigt. Hej, den. Han kommer vägra följa med in i huset. Därför ska jag göra en prototyp av en hundkoja. Inte hundkoja. Jo. Jag gillar mina hundkojor. Du gillar dem inte. Hade vi släts? Skumt. Naja. Vänta, jag ska inte ha träsläts. Jaja. Där ska man ha stensläts egentligen. Men jag kan ta trä. Min farm blev symmetrisk. Som du var. Så, om lite trä så är den här farmen klar. Okay. Och det kommer vara ljus. Okay. Så att allting växer fort. Okej. Okay. Men jag ska gå och skaffa lite mer trä. Mm. Vänta, vad händer nu? Ja, då. Usch! Vadå? Vadå usch? Pizzagrillen. Det här? Ja. Det här är ingen pizzagrill. Jo. Okej, kanske lite. Den blev ful. Jag har glömt hur man gör dem, men ja. Okej, här får den gå in. Den kommer vägra följa med mig in. Var är den? Ta med din flintens bil. Här. Kom med. Nu. Kolla. Nej, den kan. Jag visste. Men den är osmart. Kom. Dryg. Kom. Hunden! Okej, nu ska jag in här. Han kommer att vägra. Tror jag. Ja, han är för smart. Nej, varför går han inte in här då? Kom. Du borde göra det av med honom. Ja, nu. Nej. Oj. Nej, det borde jag inte. Han kommer ju in. What? Ja, ni gillar han bo där också. Ska han sova eller? Du vet, han går runt. Ja, så. Nu får du vara där.
det är min hundkoja. Ja, nästan. Vi har 4-6 trä. Nästan. Okej, sen, vilket trä är det som är ett trämonster den här gången? Det är en av de här träden. Därför ska jag göra en trätrappa upp. Okej. Pumpa barn. Jag hjälper dig med trädet. Jag hämtar det för inte en stil. Men inte än. Men jag hämtar den ändå. Jag behöver en ny ax. Alla vet hur det gick förra gången. Om jag sett det förra avsnittet. Jag behöver en ny ax. Okej. Jag är uppe i mina ekologiska trädgångar. Okej. Nu står jag också på trädet. Så. Det finns två jätteträd. Jag är på det bakom. Okej. Fast inte nu längre. Du kan ta min väg upp. Okej, jag kommer. Nej, inte än. Ta inte med flintastilen. Jo, jag har med den. Jag har till och med två. Men den är halvskadad, så. Behövde du en stenax? Ja. Eller en ax. Jag fick en iron. Men var är du? Jag är uppe. Alltså, där finns en trädgård upp. Hacka ut. Ja, där är ni trädgången. Var? Jag tror inte det växt för, men... Jag kommer ner igen, som vi ser. Nej, här. Det är inte min trädgång. Jo, det är det. Är det visst? Jag tror att du kommer upp härifrån. Mhm. Jag är uppe. Okej. Ax. Var det? Jag fick min gamla, men det räcker väl, eller? Kanske. Okej, men nu går solen ner. Men det blir fin brand då. Men vi ska inte ens brinna än. Nej, det ska vi inte. Nej, hjälp mig hugga bort det här. Don't put out the fire. Jo. Nej, de måste sprida sig. Så jag tar inte på honom. Han är sprida sig. Nej, okay. Tar inte på honom. Okej då. Vi har ingen sax, eller hur? Nej, men då tar inte det. Man vill ändå inte aldrig ha upp. Man vill ändå aldrig ha löv. Okej, men avsnittet slutar om ett tag, men inte riktigt än. Okej, då hinner vi bränna upp trädet. Nej, verkligen inte. Eller ifall det hjälper till att det hinner. Så ska jag... Alltså, gå bort alla löv. Eller ska vi bränna upp det i nästa avsnitt? Ja, resten får vi bränna upp. Okej. Okay. Det är nog kommer bli någon kvar. Nej. Att bränna upp alltså. Men okej, det här trädet... Ja. Bränns upp i nästa avsnitt. Så vi ses då. Hej då. Hej då.